lyssnade visst den där damen som du sitter och stirrar på ideligen. Mig tittar du minsann inte åt. Det är väl inte att undra på som du ser ut. Det sa du inte när vi var förlovade. Då lovade du att inte titta åt någon annan än mig. Om jag kunde begripa vad du ser hos henne. Hon ser inte en hårsmån bättre ut än jag. Jo då, många hårsmån bättre. Förr i världen gick vägen till mannens hjärta genom magen. Men sen vi har börjat äta ute så är det på håret det hänger. Jag tittar dig själv i spegeln och jämför dina ovårdade tesar med det välvårdade hår som damen har. Ja, det är verkligen stiligt. Så glänsande och mjukt vågorna ligger. Jo du, hon kan konsten.